2016-seriens två bästa lag skulle stå mot varandra i finalserien. Frölunda mot Skellefteå som spelade sin sjätte raka SM-final. Men guldet, det gick till Götaplatsen, till Göteborg och till Frölunda som vann med 4-1 i matcher. Skellefteå Kraft Arena, här spelas det final i ishockey för sjätte året i rad. Men idag prekärt läge för hemmalaget, 1-3 matcher. Seriesegrarna Skellefteå måste nu vinna tre raka matcher för att vända och bli svenska mästare. Och Frölunda kan ju idag alltså ta SM-guldet och Lumat-pokalen som vi har positionerat här i studion. Den kommer vara här tills vidare i alla fall, så får vi se hur det utvecklas. Jag vet inte vad du säger, Sanny. Hur pass sannolikt det är att Frölunda blir mästare idag? Ganska stor skulle jag faktiskt vilja säga. Har Frölunda som håller dem som favorit i den här matchen. Mentala övertaget på Skellefteå och framförallt i den här hallen. I Skellefteå Kraft Arena, och det kanske blir de här guldbilderna som de har längtat efter i, ja, det är 11 år nu, Tommy, så att visst finns det suktan efter guld i Göteborg. Ja, för Skellefteå, tankar kring vad Skellefteå måste göra då? Ja, men det som är roligt i den här finalserien, maktbalansen som kanske har skiftat lite. Tidigare, kanske de 5-6 senaste åren, så alla lag pratar om, jo, nu ska vi vinna idag, så måste vi göra den bästa matchen för säsongen för att vinna över Skellefteå. Nu är det tvärtom. Nu är det Skellefteå som måste göra säsongens, kanske, ja, säsongens absolut bästa match för att kunna rubba Frölunda. Ja, Joel, 3-1 i matchserien. Stängningsläge. Hur är det speciellt att skriva ut en sån här fight? Men vi tänker inte så, utan det är mer bra läge självklart. Men vi ska ut och göra en toppmatch. Det är det som kommer krävas för vinst, och det är det vi har fokus på. Det mentala fokuset då, vad liksom, tar man sikte på? Nej, men just prestationen, att vi gör de små grejerna rätt som vi har gjort hela året och i den här serien. Så att, det är runt omkring får vi stänga ute, utan det är här och nu som gäller. Och det är klyscha byte för byte, men det går fort där ute, så det gäller att vara närvarande direkt här. Och vilken karaktär skulle du önska att den här matchen har? Ja, det är att vi styr och vårt hårda jobb ger resultat, att vi går ifrån med några puckar. Tack så mycket. Tack. Vi ska höra med Endekan om sista kvällen med gänget ju för Skellefteås huvudtränare. Han ryktas ju vara på väg bort från klubben efter den här finalserien. Vi ska höra med honom nu. Nu ska vi få en röst också från Hans Wallson, Skellefteå-tränaren, som befinner sig i knipa. Hans, fyra läxor, men tre av dem är faktiskt ett hemläxa eller bakläxa. Har ni lärt er någonting då? Ja, det tycker jag. Framförallt känner vi den stora faktorn har varit det mentala spelet lite grann. Vi har skapat en hel del, men varit lite för forcerande och inte hittat effektiviteten helt enkelt. Så att lite kallare när vi får de här chanserna och ta betalt. Men den mentala faktorn där som du nämner, hur är den tydlig? Ja, men just det, jag tycker vi är lite krampiga i egen zon i starten på matchen. Vi gör en helt okej förra matchen, men och sen känner vi att vi har skapat väldigt klara målchanser, men kramat klubban lite för hårt helt enkelt också. Man vill ju väldigt mycket, men försöker vara lite kallare och slappna av även i en pressad situation så att säga. Så att, det har vi pratat om ikväll. Ja, precis, för taktiska, då hittar man nya linjer, nya pilar. Men hur gör man här för att släppa lös och få killarna faktiskt tro och känna det här? Just att jag menar, vi är i final, det är två lag kvar, resten av SHL har ju startat sommarträningen i princip också, så det gäller att njuta av det här, och vi har ingenting att förlora, utan vi har allt att vinna, och det gäller bara att våga släppa loss helt enkelt också. Nu är vi ju där vi är, och sen tycker jag att det är dags för oss att vinna en match på hemmaplan också, en finalserie, för oss själva och för våra fans, så att ja, det är bara att köra nu. Då är vi kvar och jobbar. Med Skellefteå, hemmalaget i svart. Här är Joel Lundqvist med Erik Forssell i ryggen. Martin Lundberg. Hela Skellefteå Kraft Arena, åtminstone som håller på Skellefteå, hoppar, studsar för att få igång sitt hemmalag att ta initiativet i matchen. I tidigare finalmatcher handlat väldigt mycket om Frölunda som har tagit hand om dirigentrollen. Forssell jagar efter pucken, Tömmernes får inte undan den. Forssell når inte den pucken, inte Lundberg heller, men hamnar den i backposition så småningom här för Niklas Bursson som spelar kort för Tim Hed, första avslutet. Kommer efter 45 sekunder från Tim Heds klubba. Ja, bra byte här av Jim Erikssons kedja här, och det är Jimmy faktiskt som får fast pucken som gör. Avslutas med här då att Tim helt får iväg ett skott. Det är fri sikt med det här läget. Vi har Martin Lundberg framför Gustafsson som försöker att skymma sikten. Det kommer lite för sent. Notera Tim Heds form. 0 poäng på 4 matcher i finalserien. Betydligt mer framgångsrik i kvart och semifinal.
hjälp av Niklas Lasu för pucken i den egna zonen. Det är Tim Hed som hämtar med Lasu jagandes efter. Persson, Oskar Fantenberg, 66an i Frölunda, den som har mest istid av alla. Roselli Olsen i kamp med Tim Hed. Hed tar hand om pucken. Lindholm. En passning tänkt för Kejloff och stoppar Oskar Fantenberg. Han har verkligen offside. Kejloff måste ur offensiv zon innan Skellefteå kan skicka en ny spelare. Urbom, ner på djupet. Här är Lekkonen, 62an. Finländaren Arturi Lekkonen på en kung i slutspelet. Ryan Lash har med sig Lekkonen som får pucken och skjuter mål! Och 46, Frölunda tar ledningen 1-0. Han är en skarprättare av rang, Arturi Lekkonen. Den sitter där den ska, rakt upp i krysset. Helt otroligt. En snabb spelvändning här. Han lyfter ut pucken bara upp i mittzonen. Och vi har Ryan Lash som bara för in den och hittar Arturi Lekkonen som kommer perfekt och stänker upp den där i krysset på vänster sida om Hanses. Och 10:e målet i slutspelet för Arturi Lekkonen. Den tredje i finalserien. Kejloff jobbar hårt i defensiven. Friläge här för Anton Axelsson som laddar. Han ses täcker returen så nära för Niklas Lasu. Vilka lägen för Frölunda inledningsvis. Det var en tacklingssituation precis vid rödlinjen som att publiken ville ha det till en Frölundsuppvisning. Det gav så småningom friläget för Anton Axelsson. 4 minuter första perioden, 1-0 Frölunda som i det här läget är svensk mästare i ishockey. Ja, Frölunda har ju fått en smakstart på den här matchen. Ja, vi tar och tittar lite på målet också. Lekkonen som gör fint framspelad av Ryan Lash. Och Lekkonen är ju fantastiskt fin form just nu och gör inget misstag. Ja, helt otroligt vilken utdelning han får här. Lekkonen har varit riktigt vass tycker jag under hela grundserien. Men här i slutspelet har han bara exploderat. Det är Filip Berglund, första bytet till matchen för nummer 6. Håller pucken, kan banda in också Berglund. Prövd Ackens skott undan med höger benskydd av Gustafsson. Passningsspelet, där kommer Andreas Wingerli på en tackling och pucken in mot Olsson. Där finns Rittola, där finns Wingerli och där finns Johan Gustafsson också. Pucken dock ligger i den andra runden. Det är avlåst för spelare i målgården. Ja, riktigt nära här i första läget när returen kommer här från Gustafsson som inte riktigt har kontroll på den. Går upp i luften och det är riktigt farligt där. Det är bra tryck av Skellefteå här inledningsvis här. Sebastian Olsson, Andreas Wingerli får de unga Skellefteå-anfallarna som oroade Johan Gustafsson. Lundqvist och Fanta. Anton Lindholm. Kristoffer En, 21an, som står framför Hanses. Svara Skellefteås uppsvällsmöjlighet. Så kommer en utvisning som drabbar Frölunda efter 5:54. Niklas Lasu, 2 minuter. Ja, Niklas Lasu kommer ut med klubban här lite stillastående när Skellefteå-spelaren kommer med fart. Tar på sig en utvisning. Ser vi det här läget. Han kommer lite rakt emot där och sticker ut klubban. Annars har, tycker jag, Frölunda ser dödsfokuserad ut med snabba, blixtrande spelvändningar. Och passningarna sitter på bladet. Skellefteå ser vildrigt ut där. De ser stressade ut, Skellefteå. Först om det här överläget i matchen kommer alltså för hemmalaget efter 5:54. Bort
med Sundström som pekar in med Mats Roselli. Olsen istället möter Per Lind, möter Martin Lundberg i den här tekningen. Au. Sparkar pucken för Kejlof i backläge för Burström som höjer klubborna, så skjuter han och pucken är hos Gustafsson. Mycket bra sekvens här där Patrik Zackrisson är väldigt snabb, hittar upp med en passning upp till Niklas Burström. Gustafsson, bra att han inte släpper en retur där. Ser här Burström med skott, mycket trafik framför mål. Vi ser Gustafsson försöker egentligen bara täcka så mycket som möjligt och göra ypperligt. Martin Lundberg, Johan Sundström tekare. 7 sekunder tickade av powerplay för Skellefteå. Kungarnäs får den hit ur zonen, stoppas av Kejlof som har skottläge. Det kommer bli en dubbelutvisning här. På Martin Lundberg Skellefteå och Johan Sundström Frölunda efter 6-0-8. Vi ser här, det är för enkelt avslut med Kejlof där, det är rakt. Varsin två rapping, vi kvittar bort dem, fortsatt 5-4. 2 minuter vardera för roughing. Fortsatt spel 5-4 för Skellefteå. Nu tar vi det. Skellefteå. Match 27. Sundström, kom in. 10 sekunder kvar när Kejlof kommer. Får inte ordning på pucken. Han studsar ifrån Kejlof där. Det är lite talande just nu för hur läget är i Skellefteå. Aho ner på djupet, förbi alla. Patrik Karlsson upptäcker en helt fri Niklas Lasu. Lasu mot Hanses för 2-0. Han missar dragningen, det blir ändå mål för Frölunda. Kulturbäraren Niklas Lasu med 2-0 och Frölunda nu ytterligare ett steg närmare ett SM-guld. Tiden för målet 8-0-2. Ja, Skellefteå har dålig koll vid det här läget att det blir Niklas Lasu kommer in från utvisningspåset. Dragningen här, han fintar inte ens skott utan han går till höger, vänster om Hanses. Och Erik Hanses, ja egentligen han följer med, det ser ut som han är där, men han lämnar alltså en stor lucka där längs isen. Så här ser det ut i Göteborg just nu, där supportrar jublar åt 2-0-ledning. Målet för Niklas Lasu efter 8-0-2, fjärde fullträffen i slutspelet för Lasu och bekymrad min nu hos Hans Wallson, Skellefteå-tränaren. Det var ju hemmalaget som skulle komma ut och ta initiativet, forcera, sätta tonen på den här matchen. De har, tycker jag, några byten faktiskt. Jim Eriksson, första bytet, de gjorde även bra andra byte. Har satt press och försökt och kommit till lite avslut, har också ett powerplay, men de här spelvändningarna som Frölunda får och gör väldigt bra är ju lysande. Frölunda ser väldigt fokuserade ut i allting de gör där ute. Här kan det komma mer via Spencer Abbott. Kommer inte åt att skjuta. Abbott har lagt för Lundqvist. Här är Crabb. Fantenberg i backposition, får inte tag på pucken, istället Spencer Abbott. Lindholm före Joel Lundqvist i den situationen. Jimmy Eriksson i bakhaserna på Lundqvist. Weising kommer från Skellefteås sida. Jarturi Lekkonen och Ryan Lash är att sätta i fokus poängmässigt det här slutspelet för Frölunda. För att sätta det lite i färg så kan man jämföra med tidigare år. Här är alltså SM-slutspel genom tiderna i Frölunda. Där de alltså finns uppe bara just nu passerade av Daniel Alfredsson som har fler gjorda mål än Lekkonen. De båda åren, Kallio och Alfredsson. Titta på dem, det är guldåren det. De senaste för Göteborg.
2003, 2005 och de två senaste gångerna som Frölunda har blivit svensk mästare. Man blev också 1965. Det är ett ypperligt läge att fixa guld nummer 4 i klubbens historia. Men det är långt kvar av den här matchen, verkligen. Det ska med kraft understrykas. Stoppar, skickar in den för Kejloff att jobba på. Johan Sundström emot sig, håller undan på Sundström som tappar balansen. Kejloff fortfarande har pucken under kontroll. Lägger på Zachrisson, Zachrisson till Rittola. Rittola slänger in den, där dör Kejloff upp. Och ändå så Johan Sundström där nära och stör Kejloff i skottögonblicket. Norman framför kassen, Kejloff! Ja, återigen så är det bra arbete där. Det var Andreas Jonsson som var framme. Backläggare för Lindholm över på andra sidan för Ao som slänger in en precis förbi Kejloff. Lindholm och där är Kejloff! Och returen ligger ju fri vid Gustafsson som nu har blockerat den. Det kommer bli en utvisning här också för Frölunda. Jag såg rätt. Nu har han haft en del målchanser, Andrew Kejloff. Ja, där och nosar. Samtidigt som Frölunda, man kan inte låta bli att imponeras. Vi kan prata om deras offensiva spets och allting, men försvarsarbetet också som de gör. Det är Andreas Jonsson som åker ut. Det är riktigt nära, det var Andreas Jonsson som låg nära och störde. Sen vid det här läget, då är det ingen där och då styr han strax utanför. Och sen är det Andreas Jonsson som åker på crosschecking där. Det här överläget i matchen då för Skellefteå. Niklas Larsson pekar mot Patrik Zachrisson. Pucken är hos vem då? Jo, den är undanskickad av Oskar Fanten. Det hade två skott på mål i det senaste numerära överläget. Här kommer Jimmy Eriksson, han kommer ganska långt. Han kommer så där. Här åker Jimmy Eriksson ut för det här. Här har vi någonting som vi har diskuterat enormt mycket. Det här hade aldrig varit utvisning om vi inte haft den här diskussionen som har lyfts. Goaltender interference. Jimmy Eriksson vid det här läget, här tänker han ju att nu tar jag tag i det här själv. Det här gör han ju jättebra. Men vid det där läget så fortsätter han att köra på då, Johan Gustafsson. Och det är såklart, det här är ju en förändring som har skett här under slutspelet. Jag tycker om Oskar Fanten så klart att han är där. Det är ju ingen putt som han gör Fantenberg tycker jag i det där läget. Jag tycker att det är bra att man tar såna här grejer, men jag ställer mig lite skeptisk just till att vi ser en sån förändring mitt i ett finalspel. 10:02 minuters utvisningen i slutspelet för Jim Eriksson. Och spel 4-4 nu i 1:38 sedan numerärt överläge för Frölunda. Ryan Lär spelar loss den för Lekkonen. Lekkonen backar skott i mål. 3-0 Frölunda! Arturi Lekkonen igen! Han är i ett makalöst stim, kallar i zonen eller vad som helst, Arturi Lekkonen. Allt han rör, det blir ju mål. Ja, exakt. Men lite grann, jag ska inte ta någonting från Arturi Lekkonen som är stekhet. Men alltså, Frölunda gör ju mål på allting just nu. Framförallt då Arturi Lekkonen. Jag tror att man byter målvakt. Ja, byter målvakt här för att han såg inte bra ut på friläget på Laso och inte vid det här läget heller. Det är alldeles för ihåligt, han har för dålig position tycker jag. Han jobbar inte kompakt, utan det går mer lite på chans. Även om det har varit också enorma frilägen och öppna lägen som Frölunda har haft. Erik Hanses ut, släpper alltså 3 av 5 skott förbi sig. Johan Backlund in i stället. Backlund som gjorde 2 starter under grundserien. En vinst och en förlust för Backlund. Undan Patrik Karlsson. 20 sekunder kvar av perioden.
Skellefteå har väldigt svårt att hitta rätt med man är ganska basic passningar i egen zon. Helt stressade, sprider puckar som en gödselspridare och... Ja, vad ska man göra? Just nu så är det, man har haft en del bitar som har varit bra, men man måste ju helt klart, alltså Frölunda är ju ständigt ett hot och vi ser ju det ytterligare tecken på här. Här är man ju på väg att komma ytterligare då, men man kommer ju fri och det är så när det blir ett avslut, Spencer Abbott. En av fem supportrarna på plats, gamle världsmästaren och världsrekordhållaren i höjd upp, Patrik Sjöberg. Verkar leva sig in i det här också. 7 sekunder kvar av perioden. Där ljuder hesa Fredrik. Skellefteå och Frölunda efter 20 spelade minuter. Smaka på den här, 0-3. Precis så, en kille som hängde två i den första perioden, två de här tre Frölunda-målen. Hur var den här perioden, känner du rent spelmässigt, Arturi? Ja, jag tycker att det var ganska bra. Vi bara måste hålla klubben i isen. Vi hade för mycket utvisningar i första perioden. Vi är lite kallare med det. Men passar det att... För det är faktiskt spelmässigt bitvis Frölunda eller Skellefteå som driver på. Ni vänder med spelet riktigt, riktigt snabbt och utnyttjar det. Ja, jag försökte hela serien att vända spelet mycket snabbare. Och jag tycker nu det funkar bra. Och den där klubban du står och håller i, den är ganska varm va? Du är het. Ja, men två friläge. Ryan passade mig två friläge. Så, ja, kanske. 3-0, två perioder från ett guld. Hur ska ni förvalta det här? Ja, vi bara måste fortsätta spela vårt spel, ta pucken djupt och hålla i pucken där. Tack så mycket. Tack. Hans Wallson, Skellefteå-tränaren. Vad var det som gick fel egentligen? Ja, vi får ju den starten vi vill. Vi gör första bytet, det är grymt bra. Vi håller kvar dem strax över en minut. Och sen känns det som att allt går in bara. Det är 6 skott på mål, 3 mål. Så att, det är klart att det är tufft, men det är samtidigt mycket hockey kvar att spela också. Vi behöver få ett mål här nu snabbt också, så kan det hända saker. De är kvar nu, grabbar. Kom igen nu. Skellefteå spelar i svart. Förutsättningen inför den här femte finalen var Frölunda hade och har fortfarande 3-1 i finalserien. Skellefteå måste vinna den här matchen, annars är Frölunda svensk mästare i ishockey som är 2015-2016. Här är Martin Lundberg. Forsell, Jim Eriksson framför kassen. Forsell vänder med Lukas Bengtsson. En och två gånger, tre gånger till och med. Backläge nu för Sebastian Au som får den på backhand, tappar pucken också. Men Spencer Abbott var ganska seg i åkningen och kunde inte accelerera förbi. Långt uppspel för Mattias Rittola. Här är Lundberg, har Fantenberg bakom sig. Timhed skickar ner den, Joel Lundqvist kommer att åka ut. Efter en situation med Jimmy Eriksson. Och lagkaptenen Joel Lundqvist utvisar. Titta här! Ja, där kör han in klubban. Det är helt korrekt av domarna. Rittola. Så småningom för Kejloff. Över på andra sidan för Aho. Aho lägger ner den mot mål. Den styrs undan och hamnar hos Kejloff. Bara utvisningen 25 sekunder. Burström över på andra sidan. Här finns Sebastian Aho och håller i tillbaka till Burström. Burström till Aho. Här kommer direkt skott. Det är mål! Sebastian Aho reducerar 1-3 numerärt överläge för Skellefteå efter 5-10. Oj, vad värdefullt det här var för det här laget. Här fick man till första dräckskottet i powerplay Skellefteå. Man spelar back här. Och konstigt på en Johan Gustafsson där. Den går precis mellan benskyddet och blocken. Så man har kontroll på den här Johan Gustafsson i första skedet, men slinker precis emellan. Tredje målet i slutspelet för Aho, det andra i finalen. Assist nummer 3, Nisse Burström! Målet kommer alltså med spel en man mer på isen. När Joel Lundqvist satt utvisad för en interference. På målet 5-0-9 och det där nedlägget kommer från Jimmy Eriksson, hamnar hos Fredrik Lindgren. Sundström stoppas av Petterström längs sargen. Här är backläge för Timhed som höjer klubban och skjuter! Och Gustafsson liggande med ryggen mot spelet efter en... Han blir pååkt där, Johan. Ja, och kollision. Vi ska se här, det ser ut som Gustafsson är
en bit utanför målgården. En mycket märklig situation. Håll koll på målvakten här i Frölunda, vad som händer. Ja, han står också utanför där, och så att det är korrekt att det inte ska vara någon utvisning. Crab. Anton Lindholm spelar bakåt. Det blir backläge för Lukas Bengtsson som honom lägger in mot mål! Lukas Bengtsson! 4-1 Frölunda! Det är första skottet på mål i andra perioden. Och en effektivitet jag har inte sett maken på i ett finalspel någonsin. Crab gör det här väldigt bra. Håller undan Anton Lindholm. Och Backlund i det här läget som måste gå ner och försöka blocka och täcka så mycket som möjligt. Han ser inte det här skottet. Det är bra arbete här framför. Och fast ser han inte. Han måste vara där. Osäker på om han ser direkt skottläget där han skjuter där. Han har två Skellefteå-spelare framför sig. För Lukas Bengtsson, andra målet i slutspelet. Och mellan Skellefteås reducering 3-1 och Frölundas 4-1 är det 1-14. Avvaktande utvisning som kommer där för Skellefteå. Fredrik Lindgren 2 minuter efter 8:28. Fredrik Lindgren kommer upp högt med klubban där. En numerärt överläge för första gången i matchen då. Från start så att säga för Frölunda. Fick några strösekunder i första perioden med en man mer på isen. Lundqvist. Lekkonen för Sundström. Lindholm spelar för Pontus Pettersson. Lindholm som är klubban i som vill ha den. Pettersson går på avslut. Och pucken i mål! Per Lindholm forcerar in där du ser en 2-4! I numerärt underläge Per Lindholm i något som inte såg ut att vara någonting alls. Ja, men Per Lindholm som har varit den hetaste Skellefteå-spelaren i finalserien väljer det här läget här, vinner insida och det blir en retur från Johan Gustafsson som han är där och hugger på. Det är faktiskt Joel Lundqvist han luggar här när han tar insidan. Ser enkelt skott på mål, den här ska Gustafsson ha kontroll på men tappar den och Lindholm går in. Lindholm gör sitt andra mål i finalserien och tiden för målet är 8:58. Och kommer alltså i boxplay. Vilket innebär att Frölunda får fortsätta att spela i numerärt överläge och man har hela 1:30 på sig i den här spelformen. Lundqvist ner på djupet för Ryan Lash. Lundqvist har position framför kassen. Lash med pucken nu. Lekkonen in. Lash håller i. Tummen är som laddar och Backlund blockerar. Får sedan en skridsko av Joel Lundqvist upp i ansiktstrakten. Det är Arturo Lekkonen som är där framme och styr. Kalov spelar förbi Lasu. Rittola är där. Nu Kalov. Sacker som får inte tag på pucken. Den läggs ner och det är ett friläge och det är mål för Frölunda. 5-2 och Ryan Lash har nätat. Det är Anton Axelsson som gör ett riktigt bra arbete här. Han ligger nära och är på den här pucken när Skellefteå ska spela ut den så den fastnar i anfallszonen då för Frölundas del. Vi ser här kommer Anton Axelsson, är på den där pucken.
Och sen får Ryan Lash här då, och Skellefteå går fram som de har gjort hela den här matchen. Man sticker med allihopa innan situationen är klar. Och sen går ju allting in som varit inne på här nu. Det är ju ihåligt. Och någonstans kan jag bara lida med Backlund i målet som alltså stått en match och inte tillhört alltså någon förening under hela större delen av den här säsongen. Det är alltså ett skratläge för Johan Backlund att hoppa in i. Tiden för målet 11.01. Ryan Lash passning till Kristoffer Persson. Norman omkull, Olsson. Skott kommer där bortifrån. Gott om folk framför Gustafsson som efter viss möda blockerar. Det innebär att Ryan Lash har gjort 3 poäng i eftermiddagens match. Han har alltså 5 mål på 12 skjutna skott. Direkt från Göteborg. Lauritsen, Monion Lundqvist stoppar av Tim Hed ner för Pontus Petterström. Ringerli har Lundqvist emot sig, här är Pessonen. Inte tag på pucken, Bursson kommer från backposition. Krabs sätter den, Tim Hed laddar. Forsell hittar lite yta på den här sidan då. Skottet kommer från Jim Eriksson. Om Frölunda håller det här, stora guldregissörer är ju Ryan Lash och Arturi Lehkonen som nu är uppe på samma poängantal totalt sett i det här slutspelet och därmed placerar in sig som främst genom tiderna i slutspelets poängliga i Frölunda-adressen. Ni ser dem där nere. Där är alltså slutspelet i alla lag genom alla tider och de finns på topp 6. Men Lehkonen och Lash alltså sida vid sida. Själv vinner tekningen för Anton Lindholm. Över på andra sidan för Sebastian Aho. Spelar och så kommer ett skott från sidan. Jim Eriksson. Bra förflyttning där, Johan Gustafsson. Ett bra försök här av Skellefteå. Roger Rönnberg, tredje året som Frölunda-tränare, började med kvartsfinal. Semifinal förra säsongen, nu final och ett ypperligt guldläge. För Luleåbördige Rönnberg. Byggt upp otroligt bra i Frölunda. Lauritsen fastnar på Martin Lundberg. Forsell hämtar pucken. Elias Fält emot sig. Eriksson kommer inte in framför Gustafsson den vägen. Spelar backläge för Berglund som skjuter på täckande. Det är Anton Axelsson. Anton Axelsson som sedan chippar iväg pucken men stoppar av Forsell. Lär spela loss den för Tömmernes som håller i och så lägger han i det där läget och returen studsar och rensas under av Anton Lindberg. Fält, Lehkonen tar med sig pucken. Fredrik Lindgren, Lindholm, Pessonen. Passningen ändå Zachrisson i ett bra läge. Jag håller på att studsa där till ett riktigt bassläge för Skellefteå. Nuggar Anton Axelsson längs sargen. Roselli Olsen.
Bara 5 sekunder kvar av den här perioden. Signalen efter 40 minuter kommer där. Frölunda i ett ypperligt guldläge. 20 minuter från SM-guld. Man har 5-2 mot Skellefteå. Och det gäller för Frölundas, eller för Skellefteås stjärnor att komma upp samtidigt som Frölundas stjärnor går så starkt. Vi ska prata mycket om Ryan Lash och Arturi Lekkonen lite senare. Och varje gång Skellefteå har närmat sig den här matchen, pang! Inom 1 eller 2 minuter så har Frölunda återigen ökat på. Psykologiskt väldigt tufft. Speciellt när man fick det där 2-4 målet på sättet man fick det i boxplay, just att det blev lite energi och publiken helt plötsligt tände till. Som ja. För övrigt är förvånansvärt blek. Lite förstummad. Ja, jag förstår att det kan vara så. Men alltså, det här är ett lag som har varit så dominanta så lång tid. Och nu har man lite motgång. Det krävs att de här som har betalt biljetter här ger laget lite energi. För det behöver de nu. Bra utdelning, Frölunda. 5 mål på 12 skott på mål har alltså Frölunda-laget. Och nu har vi kommentar på gång hos dig, Björn. Så är det ju. Tillsammans med Joel Lundqvist här då. Roger Rönnberg pratade inför den här matchen om att jag är förvånad om inte vi gör vår bästa prestation på söndag. Är ni där eller? Nej, inte andra perioden. Stillastående. Låter dem ha initiativet, tycker jag. Sen är vi effektiva, så att det är positivt. Men vi måste upp i åkning och aggressivitet här. Jag känner, hur kan ni vara ledning 5-2? Vad är det som gör det spelmässigt? Vi har haft några vassa omställningar. Haft några bra forechecks där de tappar puck och vi tar dem till mål snabbt. Så att det är samtidigt det handlar om, att utnyttja de lägena på ett bra sätt. Vad blir viktigt för er härifrån för att det ska bli en guldkväll? Vi måste upp i åkning, som jag sa, lite aggressivare. Vi blir lite backande i mittzon och de får dumpa puck på puckar. Så att upp lite i allting, tycker jag. Tack så mycket. Ja, jag står och antecknar här. Upp i åkning, lite aggressivare och blir backande i mittzon. Alltså, när du har en kapten av den här rangen, Joel Lundqvist, som inte sätter sig tillbaka och är nöjd på något sätt. Nej. Han kommer in i omklädningsrummet. Och det här är inte okej, gubbar. Ja, man leder alltså då med 5-2 och han kommer komma in i omklädningsrummet och ryta ifrån. Det är ju en stor förklaring därför är där de är just nu. Hur ska ni vända det här? Det är ett tufft läge givetvis. Vi gör en bra period, måste jag säga. Vi startar ett fantastiskt bra tryck i Frölunda och har blivit brutalt straffade, måste jag säga, rakt igenom hela matchen. Det är 5 mål eller vad det är på 12 skott, så det är klart att det är tufft, men vi måste gå hela vägen. Det finns liksom inget annat heller. De ska ändå knyta igen det här, så vi måste lasta in mycket puckar på mål och hitta dem. Det är det som gäller. Så mycket, får vi se om det är rätt svar på frågan. Skellefteå i svart via Sebastian Aho. Möjlighet. Lägger för Martin Lundberg som tappar den direkt till Ryan Lash som har Anton Lindholm emot sig. Kjell städar upp. Och Eriksson trampar förbi Tömmernes, lägger in den mot Gustafsson. Lars får inte ta på pucken, blir Tömmernes istället. Kort för Seriosa. Stoffer in, här är Anton Axelsson. Seljosen såg ut att inte ha en chans på den pucken. Tryckte någon kull av Ryttola, väntar pucken och gör Tim Hed. Zachrisson, här kan det bli en 2-mot-1-läge med Kaloff! Undan med stöten Gustafsson. Viktig räddning, Gustafsson. Jätteläge för Skellefteå där, 2-mot-1 situation. Han siktar väldigt ofta på klubbhandskrysset Andrew Kaloff när han kommer från sin högerkant. Kändes nästan som att Gustafsson hade läst det där. Urbom. Per Lindholm stoppas av Lauritsen som sedan skruvar till det lite tillsammans med Joey Crabb, så pucken hamnar hos den. Man spelar in den för Urbom och då täcker Gustafsson. Bra spel av Skellefteå. Mycket bra räddning här av Gustafsson. Andrew Kaloff har helt i första perioden hade han riktigt bra läge. Här har han ett kalasläge. Burström med den där chansen.
Wallström. Kommer inte förbi Zachrisson som stoppar i runden. Burström. Zachrisson med Sundström emot sig. Det är Lauritsen. Ryttera hämtar. Karlsson snor pucken, lägger för Ryan Lash. Ström förbi Ryttera. Diverse turer nu på Karlsson. Lash. Läktaren var skottberedd. Centralt till banan. Det blir Tömmernes istället. Henrik Tömmernes avancerar. Spelar för styrning. Patrik Karlsson. Karlsson är utan mål i slutspelet. Här är Ryan Lash. Spelar för Lekkonen. Ribba. Ja, Lash Lekkonen. Det är en duo det. Vaken till att vaska fram. Heta målchanser. Ser Ryan Lash här med fin passning upp. Och så i slottet. Får han för axeln på Backlund. Lindholm, en av de bästa Skellefteåspelarna i finalserien. Här är Tim Hed, lägger för Bursen som kommer med ett skott. Och returen studsar Pessonen. Pucken är fortfarande fri. Den som skickar iväg pucken, Niklas Lasu. Tar det offensiv zon fram till nu då Sundström skickar iväg den. Två mot två situationer, Patrik Zachrisson. Med sig Pettersson. Här är Pettersson! Två gånger och pucken är fri, men Gustafsson släpper inte pucken förbi sig. Här är Anton Lindholm. Lindholm avancerar och skjuter. Gustafsson har tappat klubban. Det kommer en icing från Frölunda. Ja, återigen en jättebra prestation av Johan Gustafsson i målet. Här har man ett riktigt bra anfall. Zachrisson över och direkt tillbaka här. Och det är ju riktigt bra här. Ja, det är 10-1 i skott på mål i tredje perioden för Skellefteå. Hur nära har det varit att Skellefteå har närmat sig Frölunda i den här kvartsfinalen? Ja, de har ju verkligen gett en chans här att skapa mycket chanser. Jag räknar till 4-5 riktigt heta målchanser. Här är en minut in. Kejloff är liksom sin drömläge. Sen är tekning Burström som skjuter. Lauritsen som täcker. Sen är man med och skapar Jimmy. Den här chansen via Martin Lundberg. Och det är så nära med Johan Gustafsson står pall. Och så alldeles nyligen här precis den här chansen också. Norman till Pontus Pettersström. Och titta på Gustafsson som han kliver upp i den här matchen. Och det är väl kanske den stora skillnaden lagen emellan just målvaktsspelet. Skellefteå som har förlorat de fem senaste SM-finalerna på hemmais. Ett anmärkningsvärt facit för Skellefteå. Här kommer ett läge mål! Reducering kommer! Lundbergs fjärde mål kommer efter 10:58 och på elfte skottet i perioden får man hål på Johan Gustafsson. Ja, det är ett riktigt bra mål. Här är bra arbete här bakom av Jim Eriksson som stör. Sen får Kjell upp till Martin Lundberg och ser Frölunda Fantenberg. Riktigt nära ändå Martin Lundberg. Men här får man pucken på bladet i passningarna och Jim Erikssons hårda arbete och det gav utdelning. Zachrisson spelar för Tim Hed som spelar över på andra sidan. Kjell får inte ta på pucken. Det blir skottläge här istället. Undan med benskyddet av Gustafsson. Skottet från Burström. Lundqvist jagas av Ritola. Hed sparkar loss pucken. Frölunda upp i ett byte. Två mot två situationer. Ändå Kejloff. Forsell startar mot mål. Kejloff söker Ritola. Forsell där och Gustafssons blockhandske. Hur viktigt som helst för Skellefteå att få till den här reduceringen. Och man märker här nu direkt att man fått mer bensin här i motorn. Klockan tickar på. Lundqvist. Stoppar den som sätter fart efter pucken är Anton Axelsson. Axelsson är ganska ensam och Frölunda spelar i offensiv zon. Möter Sebastian Aho. Där är Tim Hed också. Aho med pucken. Här är Tim Hed nu. 17 minuter. 3 minuter kvar av tredje perioden. Skellefteå här också snart kommer plocka Backlund.
Sneglar bort mot båset. Johan Backlund för efter målvakten som kom in vid 0-3 underläge. Fortfarande kvar i sin position. Fredrik Lindgren. Lite trång mål. Kommer loss med pucken. Defensivt arbete av Joey Crabb här. Kan det bli ett friläge? Och det blir Sundström, men Backlund täcker. Sundström. Kristoffer Ehn. Här är Lauritsen. Riktigt bra arbete av Frölunda de sista minuterna. Ehn, Sundström. Strax 2 minuter kvar av tredje perioden. Sundström omkull. Skellefteå upp i ett byte. Backlund sneglar bort mot Wallson. Ska jag sticka eller ska jag vara kvar? Zachrisson dribblar. Hur långt kommer han? Det tar stopp där på Arturi Lekkonen som skickar iväg pucken och Backlund har lämnat. Och så Skellefteå in med ytterligare en utespelare. För de har varit 5 utespelare men ingen målvakt. Ja, de ska in med. Han kommer in med. Nu 6-5 spel. Tom kasse. Mindre än 2 minuter kvar. Den som hämtar pucken är Kristoffer Persson. Jagas av Jim Eriksson. Persson kommer loss med pucken. Spelar den för Ryan Lash i långsargen. Lekkonen åker. Aho är före Lekkonen. Tiden har gått sekundet. Det är väldigt snabbt för Frölunda att lägga på väldigt högt upp. Men efter att ha haft ett avslut på mål sista minuterna. Tim Hed sätter fart. Mindre än 1,5 minut kvar. Frölunda nära SM-guld nu. Kristoffer Persson stoppar. Kaloff ner på djupet för Rittola. Framför kassen Burström som sparkar. Pucken kommer inte åt att skjuta. Rensar sedan undan av Arturi Lekkonen. Hed ska hämta. Kampsituation sedan som Sebastian Aho vinner. 30 sekunder kvar. Pessonen spelar här ute för Pettersson. Gustafsson upptäcker pucken sent. Här skickas den av Sundström ut ur farligt område. 20 sekunder kvar. Frölunda håller undan hur säkert som helst. De får inte till det här trycket. Skellefteå. Fantemer skickar undan. 10 sekunder kvar. Fantemer skickar ytterligare en gång. Och Frölunda kommer att bli svenska mästare i ishockey. Och säsongen 2015-2016. För fjärde gången i klubbens historia är Frölunda svensk mästare. Det är ett faktum nu. Efter 5-3 i den här femte SM-finalen mot Skellefteå. Totalt 4-1 i matcher för Frölunda. Jag är imponerad av Frölunda just. Att man har spetsen, det har vi pratat om. De har inte lärt sig Lekkonen visat, inte minst då. Men arbetet man gör här uppe genom ett gediget försvarsspel. Den här forecheckingen man gör här i slutet där man ligger högt upp och arbetar. Killar som Lasse och Crabber som bara dödar. Viktigt. Många sekunder. Vi kastar oss in här med Roger. Grattis! Grattis Roger! Tack så mycket! Hur är det här? Hur är det här? Ah, fantastiskt! Jag har inte fattat det här än. Det är helt otroligt. Vad gör att ni tar den här matchen? Nej, men vilken effektivitet vi har. Vi har matchvinnarna som kliver fram när det behövs. Det är otroligt. Jag har inte fattat det här än. Det låter ett segervrål. Right. Tack så mycket. Vi pratar mer med dig strax. Frölunda som... Alltså är svensk mästare för fjärde gången. Man blev det första gången 1965, sen 2003-2005 och nu då 2016. Joel Lundqvist tar sitt tredje SM-guld. Han var med både 2003 och 2005 också. Vi tar oss in i hettan. Joel, grattis! Tack så mycket! Hur var det här den här kvällen? Ja, det gick i vågor, men vi hittade ett sätt att vinna. Som det var det hela året tycker jag. När det gäller som mest då... Då får vi fan till det. Du har varit del av ett par guldlag. Vad är karaktären på det här som gör att ni tar det hela vägen? Man kände på hösten att vi hade något väldigt speciellt sen. Det är mycket som ska klaffa. Men just bredden, 2 bra målvakter. Jigge kommer in och avlöser Lasse, underbart. Och sen bredden som sagt. Det är det som avgör. Jag tycker vi är ett bra byggt lag. Så all eloge till ledning som har satt upp de här gubbarna. Och vad över den här finalserien känner du att ni ändå fått tag på Skellefteå och över 5 matcher manövrerat ut dem? Jag tycker att just att vi orkar åka idag kanske var en av de sämre matcherna stundtals, men just att vi sätter hård press på deras backar, de får ingen lugn stund, så vi vinner mycket puck av dem, så att jag tycker vi får lite mer tryck mot kassen totalt sett. Hur känns ett SM-guld i kroppen? Ja, det var ett tag sedan, så att det är skönt att få känna på det igen. Det är underbart, underbart. Grattis igen. Tack så mycket.
tredje SM-guldet, alltså under karriären för Joel Lundqvist som på något sätt personifierar det här Frölunda också med sitt sätt att vara. Klart viktigaste spelare. Det finns många som bräcker mig där, speciellt en sån här kväll. Grattis först och främst Robin Fingren. Ja, ja, tack. Vad gör att du står där med en snudd på tårar i ögonen? Ja, här lite snuftig man. Vi har jobbat hårt. Det var en lång sommar. Det har varit ett smutsigt år, men vi har 25-30 man som verkligen stoppat in allt ända sen dag ett, och det är därför vi startade. Hur mycket måste man, apropå det, investera för att nå på ett guld? Ja, jag tror att vi har snudd på max den här säsongen, men det ger ju resultat och det är fantastiskt att stå här nu. Men vad är det för känsla och tankar man har? Just nu? Ja. Nu är det så mycket så att det finns inte. Alltså. Det går inte att sätta ord. Grattis. Ja, buss. Och här och nu, Sanny och alla andra, så ska vi nu också ta tag i prisutdelningen. Johan Edlund och Petter Rönnqvist guidar oss när Frölunda ska få ta emot guldmedaljen. Så är det. 1965 var första gången, sedan 2003, 2005 och nu då alltså 2016 som Frölunda är bäst i Sverige. Joel Lundqvist heter lagkaptenen som så småningom ska få skrinna fram och ta emot Le Mat-pokalen och få en guldmedalj runt halsen. Nu är Lundqvist tredje SM-guld. Han var med 2003 och 2005. Men det är första gången som han är lagkapten, Petter, och han får glida fram och ta emot pokalen. Ja, mycket välförtjänt. En riktig kämpe och står för mycket av det som Frölunda står för som lag. Frölunda som slutade tvåa i grundserien, tog 104 poäng. Det var 7 färre än Skellefteå. Sen har Frölunda besegrat Djurgården i kvartsfinal. Luleå fick respass i semifinal och nu är guldvinst mot Skellefteå. 4-1 i matcher. Frölunda som är byggt på lång sikt under ledning av Roger Rönnberg. Man har hittat unga talangfulla spelare, utbildat, lärt dem saker. Och det vi har sett framförallt i finalserien, Petter, har ju varit hockey på väldigt, väldigt hög nivå. Ja, verkligen. Man spelar ju en modern ishockey. Och jag tycker det är imponerande att se liksom, man har de här gamla ringkrävarna i laget. Anton Axelsson som spelar inte mycket men gör ett gediget jobb och inblandad i ett mål här bara när han får spela. Och Joel Lundqvist och målvaktssidan där du har två målvakter som kan gå in och stänga matcher. Och för alla de här spelarna som har utvecklats under säsongen, Arthur Lekkonen, Johan Sundström som kom tillbaka från Nordamerika. Och Oliver Lauritsen som har växt ut i slutspelet till en backjätte. Joey Crabb som kom från Växjö. Ja. Tämligen misslyckad där. Jätteviktigt för Frölunda. Ja, så det är enormt. Alltså, vilken roll har Roger Rönnberg spelat? Ja, enormt stor såklart. Men det är liksom hela, man bygger in allting tycker jag. Men alltså, allt med fysträningen som man gör ordentligt. Många spelare säger det att de tränar enormt mycket i Frölunda. Precis som man gjorde men det är Skellefteå där Skellefteå vann sina guld. Och så att Roger Rönnberg och Frölunda har haft en plan som verkligen har lyckats. Elias Fält står redo med champagneflaskan. Det är skakat och klart. Här kommer ögonblicket som Göteborg i Frölunda har väntat på. Joel Lundqvist får pucklan. Ja, underbart. Nu kör vi. Det här sker när något lag sätter på sina guldhjälm och lyfter bucklan så känner jag faktiskt en jäkla avundsjuka. För det är, det är mäktigt. Alltså. Jag är nästan lite rörd på de här killarnas vägnar. Att den glädjen de får uppleva de närmsta dagarna kommer att bli helt magiska för dem.